Fyra är dina. Ja, här har vi en nybliven 75-åring. Som lukar blommorna. Ja, ja, en hel 75. Som jag har längtat. Ja. Håll skål. Ett fyrfaldigt lev för Lilian. Hon lever. Hipp, hipp! Hurra! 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 Tack så grattis! Vilken sniging! Vi glömmer inte namn, vi glömmer inte namnsdagen. Och här är en liten presse. Jakthundar. Det tog vi. Man lär sig mycket. Födelsedagen i efterskott. Tack så mycket, Lilian. Hej, Berne! Så mycket. Nej, men där står ju Lars-Berne också och filmar. Han har så blått. Ja, men det är blått tema. Vi har samma färger här. Då får ni vara ett lag. Och så blir det, är det blåa laget. Ska vi spela det är beige mot blått. Varsågoda. Åh! Oh. Det är beige. Tjenare! Det är gott. Gå ut och se dig. Åh, Lilian! Vad här är det? Grattis på 75-årsdagen. Det är Urban Hauer-present. Tack för att vi fick komma. Tack för att vi kom. Varför inte du och mig? Vi tar den här på den som du själv satt i kvartsäckelsedagen. Det var bra dina blåa ögon. Tack, ja. Fint, gommet till en fin. Ja, då blev han lite blågrå. Jag blev lite grå. Ja, precis. Hej! Är jag med på bild? Kan man höra man mig? Ja, en... Om jag inte var tillräckligt uppklädd i shorts, men jag ser att Jonas eller Lars-Berne har ju också shorts. Ja, och det är varmt och ja. Ja, men verkligen. Hur känns det nu? Jag tror ni brukar besöka bistrå. De är alltid där. Nej! Min kompis dotter jobbade förra sommaren. Så jag har inte hört så. Vi var där då, jag och min kompis. Det var lite... Min kompis som... Uppe, eller? Mm. Ser där. Kan du zooma? Kusin nåt till en annan. Skutta mig fan. Här kommer vi med. Hela julen. Och sen dessutom så, så går de, vi sitter rätt så länge och så ingrar vi oss i det här fabriken och pratar länge. Och då... Och så har jag pratat om...
ska hälla upp lite vin. Nu har alltså var ni bor att jag kan se. Så jag vill inte visa det huset. Ska vi göra bedömning på bilen? Ja. Och så var det här exempelvis. Och då fick jag läget. Ja. Ja. Men var den feten värd 45? Ja, det sa de. Och det är säkert.